Så det har jag märkt när jag har rest omkring. Att om jag har min skissblock med mig och en pensel. Det är som en talisman. Alltså ingen ska komma och göra illa mot mig när jag har den med. Det är sagt att Gud hjälper de som söper och konstnärer. Nej, kanske det God helps fools and drunks. Och jag hör till det första. Alltså, jag kom först till Skatudden. Det var 78. Och så den här har varit på något sätt mitt bas. Jag har haft ateljé här och härifrån har jag sen rest på olika ställen för att forska lite konst. Och sen har jag också varit bosatt i Nicaragua och i Amerika. Och nu för tiden har jag fötterna på 3 olika kontinenter när jag också jobbar i Malawi, i Afrika. Och jag var också till universitet i Amerika också för att jobba där. Så jag är lite överallt på det sättet. Men jag har nu, sista år har jag varit här lite mera när jag håller på med den här projekt i Malawi. Och samarbeta sen med WWF Finland. Det var en stipendium från WWF USA att vi fick för 1 år för att minska skogsförbrukningen och hitta på någon sorts alternativ. Och vi kommer på här bränslebriketter gjort av organiskt material. Och samtidigt det var brist på papper. Skolbarn hade ingenting att skriva på. Så vi kommer på att vi ska laga papper också här. För att de ska få också inkomst. Så att därifrån det började och småningom vi var och talade med folk i Finland också om det här projektet. Och WWF Finland har blivit intresserade av den här. Så i år har vi börjat med en 3-årsprojekt för att skydda flora och fauna av den här nationalparken. Och det är nu för tiden en UNESCO World Heritage Site. Jag har vuxit upp i Portugal. Pappa var irländsk och mamma var engelsk. Och det betyder att jag var på något sätt utlänning där. Och jag minns att vi hade 2 tjänarinnor. Och mamma och pappa var bort ganska mycket. Och de här tjänarinnor kunde inte läsa eller skriva. Så på det sättet var det intressant för oss barn när de hade ganska stark fantasi
Och när de visste att vi inte hörde till katoliska kyrkan, så de tänkte att nu ska de visa åt oss att hur hemskt det är om man inte hör till katoliska kyrkan. Så de satte alla de här lakarna på sig och sen smyggade det alltså bakom dörrarna och i skåpet och sen kom ut och sagt att alltså Gud är här och han ser allting och skrämde oss som små barn. Alltså vi tänkte herregud, vi måste nu höra till katoliska kyrkan, annars blir det hemskt. Så på det sättet var det lite annorlunda det här. Och sen, faktiskt, sen när jag blev ungefär 12 år gammal så pappa berättade att nu kanske du ska fara till England och till skolan där, därför du kan inte matrikulera dig här. Det var på något sätt så det lite hård skola plötsligt. Mamma och pappa hade ingen aning hur det var på den här internat och de där flickorna hade ingen aning vad mitt liv var i Portugal. Så om jag försökt beskriva åt dem alltså hur det var, att de tänkte att det var alltså som i Hawaii, att jag skulle dansa med sån här kjol och det var så där lite exotiskt och hade ingen aning att hur det var. Så på det sättet var det svårt att kommunicera med de här folk. Därför jag var enda barn som kom utifrån. Och det var ungefär 99 eller 100 ungflickor där. Så första året var det svårt att komma överens på det sättet. Men efter det så jag har anpassat mig på något sätt då. Så det var under 5 år var jag där. Sen när jag var bort från skolan så jag hade en känsla att jag kunde inte måla och rita. Därför lärarinnan tyckte inte om hur jag arbetade. Men sen jag måste fortsätta på något vis, så jag alltid ritar och målar. Det kom en lärare från Hornsey College of Art i England. Han var där till Portugal och besök. Och han såg på mina ritningar och målningar. Och han sa att varför ska du inte fara till konstakademi? Alla den här hör till tiden när jag var där i London och studerade. Och det var 65 till 75 år. Det var Hornsey College of Art på den här Fine Arts Department. Och det var stilleben som var mycket fascinerande för mig. Och sen har jag ganska mycket utvecklat den så att det var sidentryck också. Jag håller på att experimentera att se hur jag kunde få någonting intressant med sidentryck. Och sen samtidigt jag tänkte att kanske jag kunde göra någonting med etsning. Så jag försöker också göra alltså den samma tema med den här etsningsteknik. Och sen jag tänkte nu kanske jag kan också laga hål i själva metallplåt, alltså för etsningar och se om det också påverkar på något sätt. Så jag har lite experimenterat med den här stilleben-tema. Och det var just den tiden när det var mycket så där spännande med Beatles och Rolling Stones och den här Swinging 60s i London. Så det var en ganska spännande tid att studera det. Och ha alla möjligheter att fara till museet och teater och så vidare. Och på det sättet var det bra. Carola som jag delade alltså lägenhet med. Hon var finländsk och studerade också samtidigt på samma Hornsey College of Art,
keramik. Och småningom jag tänkte att jag skulle resa också till Skandinavien. Och därför jag försöker hitta jobb under sommartid för att förtjäna någonting och sen också resa till Skandinavien. Och jag har skrivit till alla länder. Men det enda som svarade var Finland. Och jag fick veta att det var en familj i Växjö 1968. Hej Johanni! Hej! Varsinainen sovittu. No hyvä. Joo, Hei. Se on pitkän aikaa. Monta vuotta. 30 vuotta. Onko niin kauan? On. No en mehän muista sitä. Joo, että, joo. Ihan kivasti siellä. Käytiinhän me katsomassa sun näyttelyä siellä Helsingissä kerran. Se on totta. Joo, käytiin jo. Joo. Se on myöskin Joo, monta vuotta sitten. siitä on, en muista nyt kuinka kauan. Jo, alltså faktum var att när jag kom hit så det var bara på engelska vi talade. Ja, Var det inte så? ja, det var meningen också. Det var meningen egentligen att få alltså flicka att lära sig lite engelska. Fast hon var bara 18 månader. Eller? Ja. Men så på det sättet var det lite annorlunda. Vi talade engelska med varandra. Men sen med din man, Johanni, kunde inte ett ord. Därför han kan inte engelska så bra. Inte så bra. Så bra. Så vi bara satt dit och du tolkade sen emellan. Alltså när vi skulle ha lite sådär diskussion. Och Just ja. så det var på det viset. Och genom Carola så jag fick träffa alla nästan alla finns medborgare där i London den tiden. Så bland annat var Kio. Och vi gifte oss 1970 där i London. Och sen efter det vi gick till Afrika. På det sättet var han mycket intresserad av rally. Och han skulle gärna delta i den här safari-rallyt här som började i Nairobi. Så vi gick dit, alltså till Nairobi och vi var där 3 månader egentligen. Och så vi hade möjlighet sen att fara omkring och titta på alla möjliga ställen där i Uganda och Tanzania och Mombasa, Nairobi i Kenya. Så jag egentligen var inte med i själva rally. Jag var någon sorts assistent, Girl Friday, som jobbade där på kontor. Och jag hade alla möjliga små jobb att göra. Och det var bra därför jag kunde förtjäna lite pengar också där. För det var många kostnader att vara där. Så det var fin landskap där. Men sen efter det så vad ska vi göra då? Så han ska fortsätta rally och han sen försökte lura mig att vara den där rallykompis och så var vi omkring Europa och alltså i Spanien och sen i Grekland och så gick vi runt på det sättet under en 2-årsperiod lite som ciganer. Men sen efter 2 år så vi kommer överens att komma tillbaka till Finland och hålla en sån där lite mer stabil livsstil. Vi kom till Finland 1972 och då började jag att lära mig finska och också vi försökte få båda två få jobb och det var kanske lite svårt den tiden. Så efter en del ströjobb så har Kio köpt en
gammal trålare från Danmark och började och fiska. Så då började en ny kapitel i mitt liv när vi håller på med den här fiskebåt. Och jag kommer ihåg, det var det andra gången när han ska fara ut. Och plötsligt den här tredje man var borta. Och så det var nödvändigt att vara 3 man ombord. Så han sa, nu är det du som ska vara tredje man. Så utan erfarenhet om att fiska lax så var jag hörde till besättning. Så vi var ut kanske 3-4 dagar. Det var spännande, det har blåsit ganska mycket och allt möjligt har hänt. Vi har tappat bort papperna, vad det var skrivit, vad vi har satt näten och allt möjligt hände. Men efter 3 dagar så hade 57 lax ombord. Mellan 1978 så började jag utställa min arbete regelbundet på Haverstans galleri och andra gallerier i Finland. Och jag undrar egentligen hur man ska, om man ska ha det på en lite mörkare bakgrund eller och hur man ska se. Jag har olika från den här serien. Och jag egentligen undrar, till exempel i den här fall. Det var papper. Ja, det är. Alltså det är alltså japansk, tror jag den är. Så de är lite olika. Och jag undrar om det skulle vara roligt att ha dem, därför de är annorlunda, alltså det där ute, och ha dem på en sån här serie. Och till exempel den här är egentligen helt, alltså den här är, tror jag, linn, den här papper. Ja, fina papper. Jo, det är fin papper. Så jag egentligen undrar hur vi kunde alltså sätta några passepartout eller jag skulle inte sätta passepartout på dem, för att den här kanten, den här är så vacker. Jo, så att man ser det här pappret. Ja. Den är lite under. Men de här genomskinliga är lite svårare, att man måste se någon bakgrund åt dem. Att de kan inte vara på mörkt egentligen om du tittar där. Nej, det blir bortråddat. Ja, det stämmer, ja. Ja, de borde ha ljus bakgrund. Hello, my friends. Alberton? You're doing a good job there. You seem to have understood the composition. Where's the candle? Candle? Yeah. It has fallen down. Hello there, Chico. Hi. Hello. A little bit late today? No, it's Okay, you want to sit there? Okay. Jag försöker väcka upp ungarna för att uppskatta sin omgivning. För jag tycker att om de kan förstå att deras framtid hänger på att de ska inte kapa av trä eller fiska för mycket, så kanske det finns hopp på framtiden. Idén är att de ska lära att observera, att
också identifiera allt som är i naturen och värdera det. Och sen också med det bästa som de gör så får de sälja åt turisterna till exempel och också ha utställning. Så jag kan visa till exempel det här. Alltså, det här var gjort av det här var Francis som gjorde den här Buffalo. Isn't that yours, Francis? Yes. That's yours. And then Steve. All right, Steve. You did this one. Natural red rock rabbit. Och de lär sig också att skriva bra. Därför det hör också till saken. Men de är mycket skickliga, många av de här. Och kanske de kunde sen fortsätta. Och vem vet, de blir mycket bra konstnärer, alla de här. Det är så att ungarna när de har ritat färdigt deras fiskritning så får de ta den hem och visa åt pappa, särskilt pappa, att varför är det viktigt att han inte fiskar för nära stranden och att han förstår att bilharzia ska öka om han fiskar för mycket, den här plackadon. Så på det sättet det är en del av den här att försöka få de här barn att uppskatta naturen överhuvudtaget. That's right. You need to read more, study more. Is that right? So, and which is your best subject? Which one? My favorite subject is history. History? Yes. History of what? What? Which history? History about everything. I like history because I like to be an politician. You want to be a politician? Yes. Wow. And what are you going to do with that? How are you going to be a politician? You want to become president? Yes. You want to be the president? Yes. How about that? No? I like to be a president. You want to be the president? Well, I think you'd be a good one then, because you show a lot of common sense. Yeah. Det var så att jag märkt att det fattas någonting på min teknik. Det var egentligen i Singapore som jag hittade en mästare, kinesisk mästare, som hette Nai Sui Leng. Och han godkände att jag kommer dit och under 3 månaders tid han ska lära mig den här tekniken. Så jag stack iväg, det var 1979, jultiden. Och jag var där ungefär 3 månader att lära mig den här tekniken. Och det var spännande. Det var bambu som jag övade mest med honom och sen också fåglarna och blommor. Jag märkte att det var mycket viktigt för mig, det här, alltså tekniken. Så jag var sen med tåg ner till Guangzhou, Kanton. Och jag skulle gärna titta på Guangzhou och det var också mycket intressant, den stället. Det var helt annan. Kanton är en sån där, det har en annan stämning från norra Kina. Det är redan södra Kina och det, till exempel maten har en annan smak på södra Kina. Jag promenerade där omkring lite och där stod det en ung kvinna där. Och hon var student där, den här unga kvinnan. Och hon var
på något sätt fascinerad. Det var inte så många västlänningar som kom dit till universitet, så hon frågade att ska jag komma med henne och besöka henne. Jag sa jo, visst. Det var mycket intressant. Så jag på något sätt kom in lite till så kinesisk dagligliv. Så när jag var hos henne och hennes mamma, så jag berättade att min man och jag var intresserade att adoptera barn. Ifall att hon skulle höra någonting, så vi skulle vara intresserade. Så vi har hållit kontakt, och sen plötsligt en dag, det var i början av 86, hon faktiskt ringde till mig här i Finland och sa att nu finns det en liten flicka som ska födas i april. Så det gick på det sättet att vi sen kom 6 veckor efter hon var född. Och det var stor glädje förstås. Men så vi lyckades, och sen kom vi hem med vår lilla flickan som vi sen kallade mig. Vi kom hem till Finland. Vi kom hit till Trollviken, det var år 73, och vi byggde först en liten stuga som sommarstuga. Men sen småningom vi lagade den lite större så att vi kunde få adoptera barn. Ja, vi skulle gärna ha en liten bror eller syskon till mig. Och genom min kusin som bodde i Hongkong, så hon berättade med en organisation i Thailand. Så vi hittade ett litet flicka där. Att hon egentligen var 3 månader när vi visste om henne. Och sen kom vi hem med vår andra flicka. Och Meme var med oss när vi var dit. Och hon hade väntat att det skulle bli en sån här liten docka hon ska leka med. Men sen när vi kom dit, så Leila var redan 18 månader gammal. Hon var inte mer än en liten docka. Så var Meme lite besviken att lilla systern var så pass stor. Nästan hennes storlek. Så, men efter en tid så började jag bli nyfiken av den här lilla flickan. Och sen också kanske lite svartsjuk också där. Men jag tror att det hör till saken när det är frågan om en annan barn. Den där följande barn. Det var då att Keppa satt annons i tidning för att de skulle ha en expert om fiskeri till Nicaragua. Och Kio tänkte att det skulle vara fint att fara dit. Det var inte så bra med fisklivet här i Finland. Så han tänkte att han ska byta yrke på något sätt och fara ut då. Och så den tiden måste också, om man var med familj, så det var nödvändigt att också jag måste ha någon sorts jobb där. Och de skaffade jobb åt mig där i Granada, som är en sån där gammal kolonial stad lite söder om Managua. Så där bodde vi 2,5 år i den här hus. Och mycket vackert hus det var. Kolonial stil. Och så bodde vi där, och barnen var till skolan där. Och egentligen de talade spanska med varandra. Inte engelska, inte svenska, men spanska. Det var, men de talade engelska med mig.
Han började vänja sig, anpassa sig till hela spansk kultur från den där. Det var Casa de los Tres Mundos, var en sån där kulturcentrum som var grundad under sandinistertid. Så jag skulle börja och grunda olika kurser för ungarna och för vuxna. Målning, ritning. Men de hade lovat pengar för de här materialen, men sen när jag kom dit jag märkte att det var ingenting. Så jag måste lite fundera, hur ska vi få materialen när vi har ingenting och ingen pengar. Så det var då att jag kom först att titta på omgivning och märka att där ute fanns bra mycket material man kunde använda för att skapa någonting, vara kreativt. Så därifrån började det att jag hittade olika lera, olika färgens lera och blandade det med sådär vanligt lim för att få färgerna. Och sen jag hittade på att använda hår, alltså här bakom nacken från de här ungflickorna där, och att laga penslar utav den här. Och sen också det var bra med skräppapper där, så vi kunde laga papper. Så på det sättet jag märkte att det var möjlighet att ha kurser på det sättet. Och sen efter det var jag till Coney Island. Och jag var där 18 månader i Coney Island. Och gör samma sak. Vi fick fonderna för att bygga upp 2 olika konstarbetsrum där. På 2 olika skolor. Och det var helt annorlunda från Granada. Total kontrast till den där livsstilen. Min ateljé var just där vid stranden och jag kunde titta på de här fiskarna. Där fanns de här trappstegen överallt. Det var en stor orkan 1989. På något sätt det var en sån där metafor för den här holmen. Massor trappsteg som inte ledde någonstans. De här figurerna var inspirerade av min 50-årsfest. Jag har bjudit alla barnen från by att komma och jag gav åt varje barn en sån här ballong. Och plötsligt de sprang där längs stranden och det var så fint att se alla de här barnen. Det var då i Nicaragua att jag skilde mig och sen träffade jag Ken och jag flyttade till Amerika. Och han var professor där på universitet och fick jag jobb där också. Och det var
2,5 timmar från Washington DC upp i Appalachian Mountains. Och han har 2 barn och jag har 2 flickor. Så vi blir sen en blended family, som de kallar det i Amerika. Och på något sätt var det en helt ny erfarenhet för mig att märka att då och då var det mer som en sån där kollision av så kallad på engelska primate groups, mer än en blended family i början. Men småningom vi kommer överens och så barnen gick där i skolan och mycket snabbt anpassa sig i den här samhället. Och så här har vi den här hela gruppen här. Men efter en tid märkte jag att det var synd att Mimi och Leila hade inte mera kontakt med deras pappa. Att kanske det skulle ha varit bra att försöka hitta någon möjlighet att komma tillbaka till Finland. I alla fall för ett år. Så att de kunde på något sätt få en alltså erfarenhet av en annan kultur. Så efter vi hade varit där i Frostburg 4 år så vi hade på gång alltså en projekt i Malawi från WWF USA. Och så vi kom hit och vi var till WWF Finland och frågade dem om de skulle vara intresserade att också deltaga i och fortsätta med den här projektet. Och så det gick på det viset att de var faktiskt intresserade. Next project is actually an ongoing project that we're doing here in Lake Malawi, but the aspects that we're doing right now are studying the fish in the lake. Most of the fish here have not been described by science, so we want to do that here in the national park so we know, what the fish are. One of the things that has happened here is that we now have a parasitic disease called bilharzia. It's a disease that has a snail vector. It goes between snails and humans. When I first started diving here, this lake was free of disease. And at that time, there were many snail-feeding fishes. Now, they've disappeared. So we are working with the Danes, a large team with Finnish scientists, to try to bring the fish back, eat the snails, and the disease will go away. But the science is simple. The real challenge is how do you get people to stop fishing, to stop a disease if there's a famine. So this is where Allison comes in. This is the most important part, is she's able to work with the people to get them to understand why they shouldn't do it. And the best way to do it is not scientists giving lots of graphs and data, but simple pictures of the fish so that the fishermen know it. So everyone now in the village knows about the placodon, as Allison likes to call it, which is a snail-feeding fish. And now the fishermen, when they catch it, they throw it back into the lake. So that's the critical part now, and that's where WWF Finland is supporting the interaction, with the village, which will make it possible to see whether or not we can free the lake of this disease. Så på något sätt är det där, de här dervischerna, när de dansar, så det är någon sorts metafor för planeterna.
Det är en som jag har börjat kanske för 10 år tillbaka. För jag gick till Nicaragua. Och egentligen det var en sån här utveckling av den här serien av dansarna. Alltså det som var på gång den tiden. Och i den här bild som är egentligen en collage, så jag fortsätter med den här tema. Men det har kommit andra element så att säga. Och fast det börjar här in att komma alltså den här dansande figur, så de här andra som hör till en helt annan planet, så de träffas varandra och vi vet inte vad det blir sen för resultatet. Men i alla fall så ja, det kan hända att det tar några 10 år till för det tar slut den här. Men ja, det är en av de där temana som jag har varit alltid fascinerad av. watenta dzatela pompo koma ayi ndithu nkhuni zimenezi khonza kuzitenga zimenezi ndikuzivika nkuzioletsa ngati manyowa nkuzisinja mu mtondo nkuzipanga nkute ngati umenewu kumaphikira. Ndino tinapanga stovu yake ngati iyo ya simenti, tapanga ya simenti kuti tikhonza onyamula nkupita nacho pena paliponse nkuonetsa, komano mukhonzanso kupanga ngakhale chadoti ndi njiwera mkichini mwanu. Ndiyeno panopa ndikhulupira kuti tipereke mpata kwa azimayi athu kuti akuonetsereni mmene mapesiwa mungogwiritsira ntchito fika m'midzi mwathumo. Ndithu mudzatilandira manja awiri komanso tidzapitiriza ubale monga umene. Ett stort problem här är att skogsarealen har minskat katastrofalt. Därför har vi startat en brikettillverkning och vi arbetar nu med att försöka lära människor att använda briketterna av organisk avfall istället för ved. Det finns bara 24 timmar om dygn och vi har 4 barn tillsammans och vi måste lite ordna saken så att vi kan balansera alla behov på det sättet att barnen har sitt behov och Gen har sitt behov och jag har min. Så på det sättet jag känner mig lite som den här mångarmig skiva som försöker balansera allt. Men jag tror att vi lyckas på det sättet att vi måste vara bra ordnad och försöka göra det att barnen också får trygghet och förstå vad vi gör. Och det är en kommunikationsfråga att berätta åt dem vad vi gör och hur vi ska möts och hur vi ska vara tillsammans. Att vi försöker också ha dem med så mycket som möjligt. Förstås det är inte alltid lätt att få den här att hela tiden. Men jag tror att de har fått ganska mycket av den här erfarenheten, alltså barnen själv.
taught you this one. I taught it to you in the States with Laura. And you do remember it. No. Yes, you do. And she knows this one too.